Jag Tänk på bägge, bägge punkterna är viktiga. Det ena utesluter inte det andra. Det är inte antingen eller, utan både och. Jo, men om man säger så här. Om man läser på militärskolan så här grejer, då får man lära sig så här. Vet du, det strategiska exemplet handlar om att man ska få ut en Östersjöflotta i Nordatlanten. Och Då säger man så här. Då ligger kanske Danmark mer i vägen. Ja, men, alltså, men alltså du har väg i problemen. Men är, som sagt, Gotland, är det är ett stort problem jämfört med Stora Bält det... ja, Gotland, om du har truppens äh, positionering här så har du ju skottläge in på stora delar av Sverige. Med rätt eh, prestanda har du ända in i Norge. Du har en oerhörd dominans alltså. Jag kan inte ryssarna stå på för och så här? vet i princip innan mot Sverige idag. Men vad är det som gör att ni engagerar er i så fall att Portugal? Inte skulle vara ett problem. Ja, men, asså, vad, vad jag alltså, står det här för förresten? Ja, men jag, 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 vad, vad är säger det här för, här för förening? Så, att som anställd reservofficer har jag svårt att se problemet. Vi <tid> <tid> ja. Du, Vad representerar det där? Jag känner inte honom. Jag Men du har ju samma märke. Själv. Ja, men det ja, är ju vad, vad är det för något? Så. Berätta för ja, mig. Men, alltså, det handlar väl mer om att individen ska betrakta sig själv som en enhet och sådana här grejer. Det, det är ju en demokratifråga. Alltså, det här gällde ju mera försvarsrelaterat. Men berätta för mig vad det är. Det är en Okej. Vi tror att bankerna bestämmer. Men det, det, det kan vara ja, en konspiration. Man vet ju allt. Ja, ja, det är bra. Hej, hej. <laughs> Ja, kära. Det är lite vattendelar, va? Lite som feeling. Det bryter på något vis. något konstigt vis dessutom. Ja. Är det här ett folkbildningsprojekt, roligt Eller är det bara fantasier utan planering? Jag vet inte. Ingår Sverige i det här folkbildningsprojektet, tror. Jag. Hur mycket kraft har man lagt på det här? Och varför har man lagt just så mycket kraft som man har lagt? Givet att det pågår ett sånt alltså folkbildningsprojekt. Mm. Jag vet inte. Institutionaliserad korruption, kanske? Nej. Ja. Fantastiskt är det. Det är en ny vecka. Det är den 15 Januari. 2024 och det är dags för ett litet, litet, litet mått. Ja, Ja. Ja. Det var ju lite bra det där med den här intervjun tyckte många. Det var ju det. Jag ska komma tillbaka till den för jag var ju och tittade på den här härliga. Och eh, det är inte så lätt att förstå kanske för folk som ser den där och det blev ju lite lättare i alla fall med hjälp av den här intervjun då som ja, jag hade där med dramaturgen då. Och ja det är något speciellt med det här. Han uttrycker sig lite udda eller på en del passager, men jag tror att det har sin förklaring. Alltså. Jag är rätt säker. Och morgonen efter när jag hade varit och, på, eller varit och tittat på den här uppsättningen, då är jag helt säker. Mm. Så är det ju. Men jag ska börja med att tacka för att ni är vad ni är nu. Det kommer verkligen behövas i de här tiderna som kommer nu. Det är mycket speciella tider, men det kanske ni har märkt alltså. Äh, När cheferna står och ja, <laughs> gillar som ulvar mot månen höll jag på att säga, men inte riktigt. Men ja, det blir krig. Ja, nu ska jag inte ta det där med Jarl Kulle och Gunnar Björnstrand sommarnattens leende en gång till. Nej, jag tror det räcker. Jag kommer ta det igen, men inte just nu. Kanske. Men ni ska ha det allra största tack för på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Mm. Det är något i skuggorna. Eller kanske inte i skuggorna, det kanske är ljuset som håller på och bryta igenom. Vi har nått kanske en inflektionspunkt där. Ljuset från verkligheten kommer istället att verka ledande. Mm. Det där är konstigt. Själva upplägget på den där pjäsen var ju väldigt speciellt egentligen. Då man hade liksom samlat ihop, om vi ska säga, ja, ett eh, halvt dussin med ismer på något vis, alltså lite kapitalism och lite kommunism och eh, kommunism kanske. Ja, till exempel och lite olika sådana här varianter. Ja, det är speciellt. Mm. De där, eh, ska jag säga, ja, de fanns ju en gång. Jag dök de upp egentligen då? Ja, Konstigt. Har man låtit dem vara för sig själva för att kunna påverka någonting? Eller har de kanske varit som, vad vet jag, men. någon slags verktyg för den djupa staten för att skapa polarisering. Så man kan väl säga att den intellektuella substansen i de här olika ismerna det ja, vittrade sakta sönder där med, ska vi säga början på, på 60-talet. Ja, det var ju det där med där lilla killen med, um, som inte fick ha på Roll med benficka med kartan när man skulle flyga över öppet hav. Katastrof alltså. Mm, livet bara rämnade. Det alltså var jättejobbigt tycker jag. Mm. <laughs> Men så alltså. Mm. Ja, <clears throat> och det var ju så i den här pjäsen att det, i första akten där då var det ju lite snack om båtklubbar och sånt där. Grejer. Det tror jag folk känner igen så där. Och, och man pratade liksom om hur utvecklingen gick för de här olika ismerna. Och, och hur de så att säga ja som sagt, vittrade bara sönder rent intellektuellt trovärdighetsmässigt. Det var ju inte så bra det där alltså. Nej, det vart inte trovärdigt. Och sen blev det någon slags vakuum kvar av det här. Ja, det, vart, det blev ju det. Mm, Det blev det. Ja. Och, och sen vart det andra akten och den var väl i och för sig väldigt speciell alltså. Då var det väl inget tvivel om den där som i figuren som låg på golvet och skrek om kinesiska telekominfrastrukturen. Och... De det var väl lite för tydligt vad det där var och kanske, tyckte jag ja, det det, ja, i alla fall. Men det trycker säkert inte alla andra, så det, det må ju vara så alltså. Ja. Mm. Så hade jag ju faktiskt Ja, jag hade ju en här bredvid där liksom som stod och blängde och såg. Han så jävligt missnöjd Det var lik när jag kände igen. Någon sån där. Ja, någon där. Men jag fick lova att inte säga något lustigt om frihet i manövern då, eller handlingsfrihet kanske. Han ja. hade snäva utredningsdirektiv en gång i alla fall. Han kanske hade det nu också, vad vet jag. Alltså. Jag fick inte prata med honom för det var ja, jag skulle inte ställa till med något. Ja, sällskapet var inte roat helt enkelt av den här typen av övningar. Nej. Men det blev ju sen, dök det upp lite avarter på något vis. Alltså på något konstigt Man Ödlesvansar och sånt där. Det var ju konstigt. Och sen var det diskussioner om huruvida de där hade planterats då av, ja det var den där rollfiguren som föreställde CIA då, han, ja just det. Just ja, ja. Så ja. Och det kan ju vara så i, i verkligheten också menar jag. Vi kan, kan ju hypotetiskt, kan man klara av att skriva ett sånt där dramaturgiskt där. Då måste man jävlar hålla reda på många saker alltså. Och parallelliteter. Ja. Kommer ni ihåg den kartan? Mm. det var nog ingen bra egentligen på det viset eller på så vis. Det låg ur tiden. Liksom. Det var lite som att försöka berätta Ivar Kryger på en gång. Det är några väldigt fåtaliga människor De hade ens en möjlighet att förstå det här. Han De har inte levt det så. Alltså. För det var lite grann så att den här, Sprattel, den här figuren som låg och, på golvet och, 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 och ja, förkunnade då högljutt i så att, att det här med kinesisk telekominfrastruktur och away och mutor och sådana där grejer. så framgick det väl inte riktigt kanske att det var meningen att det skulle bli så. Nej, men så var det ju. Så dum var inte kineserna. De hade nog längre planeringshorisont än så. Ja. Mm. Myrdal och allt det här konstiga. Stockholmsskolan. Mm. Märkligt, märkligt, märkligt. Det var en mycket bra pjäs på så vis. Alltså, den var väl värd sin kritik kan man säga, som den fick och ja, Även om jag tyckte det var lite väl mycket av den här kontroversiella konspirationstypens idéalster som det så där. Mm. Men det må ju vara som det är med den saken. Ja, Och, ja faktiskt mycket, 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 mycket speciellt var det där. Mm. Det är liksom en, ett tidsdokument på något vis där. Ja, så samtidigt går ju den här historien med ja, barnhandlar-business. Mm. Just det. Ja, hållhags-business finns det också. Mm. Konstigt. Kan de ha tänkt till här alltså? Kan det vara så? och nästan utgår ifrån det. så hade lust att det blev så där annars. Kan man tänka. Men samtidigt så skrev det ju ingen på näsan att så här absolut är det. Så nu måste ni tänka så här. när ni får tänka själva. Mm, lite så. va mm, Det var ju just det. Och det här med uppväxten i oh, råder med gröna och röda färger och de här ohemula alliansernas paradis alltså. Ja, det var väl inte en högre militär i det där bostadsområdet som inte hade träffat på erbjudanden från kommunledningen. Det kan jag inte tänka mig. Det var ju konstigt, så det gick till. Men har man inte varit i det där så är det ju svårt att se det naturligtvis. Så är det ju också. Ja, väldigt udda det där. Mm... Konstigt. Som det blev. Och, ja... Kommer det kommer så här just nu också, i tiden. Det är ju också konstigt. Mm... Det kommer förändringar nu. Stora förändringar. Och precis som i pjäsen som slutar med att det finns ett hopp. Det kan bli bra. Det kan bli bättre än vad det någonsin har varit i den moderna människans historia. Om vi bara anstränger oss mm. så är det ju mycket speciell upplevelse kan jag meddela att jag tycker. Ulf. Och det var jätteroligt att se. Och som sagt, hur någon ens lyckas få in så mycket saker i minnet. Det beror naturligtvis på vad det är för någonting eller någonting som får in i minnet alltså. Mm. Det är ju lite så. Det är ju lite så. Åh. Det gäller att få ihop det där helt enkelt. Att kunna brygga över så att man ser vad det är för någonting. Och så får man vara medveten om att det här med preferenskartor och mätningarna. Mm, mätningarna ja. Mm. Vi har aldrig varit så noga mätta. Ja. Det har vi aldrig varit. Nej. Och det har ju med våra och värderingar och våra preferenskartor. Det är ju så. Mm. Det verkar precis som att den här pjäsen tar fasta på det också. Väldigt, väldigt märkligt. Mm. Och hon primadonnan där. Mm. Duktig hon var på att sjunga för övrigt. Jättemånga som var jätteduktiga. Det där var speciellt. mm Udda, men bra. Det sticker ut, det gör avtryck. Det skapar en känsla. Mm. Men man måste, så att säga, hålla blicken fästad så att man ser runt hörnen. Man måste vara ovanifrån. Det är vad som krävs. Ja... Ja, det var otroligt bra måste jag säga och, och det är väl tur att den svenska kulturen mm, får ett finger med i spelet. Och vad sägs om att ta avstamp i verkligheten? För även om det här är så att säga en saga, det var ju folk förmodligen som blev intervjuade som var då marxister eller leninister, eller kanske rent av stalinister. Ja, som har varit intervjuade, verkar det som. Mm. Konspirationsteoretiker var det inte så många av. Det sa han ju själv där. I någon intervju med Martin. Ja, så mm. var det ju. Det kan man kanske nästan tro på, att det är så. Det gick ju liksom inte ut på någonting annat än att förmedla hela bilden för att vi ska få en vidgad förståelse för det omgivande klimat som vi nu befinner oss i. Ja, uh, så liksom. Fantastiskt alltså. Uh. Historien alltså. Mm. Så udda, så märkligt. Ja oh. Det är speciellt nu. Det är mycket speciellt. Och naturligtvis står inte tiden stilla bara för jag går på teater en gång så där. Det, så fungerar det inte. Nej, och omvärldsutvecklingen är ju mer dramatisk än förra veckan. Mm. Det är ju otroligt och som sagt ett jättetack för allt ni gör och all support ni ger för den här folkbildningsinsatsen. Jättefint är det. Ni är fantastiska. Och det här är ett globalt koordinerat projekt för att motverka den djupa staten. Och vi vet ju att det här måste vara väldigt noga planerat och det är ju liksom svårt eftersom vi klarar inte av att hålla så mycket ingångsvärden i huvudet som krävs. Så de som klarar av att hålla mer ingångsvärden i huvudet eller parametrar då, de har lättare att se den större bilden. Mm. Och sen gäller det ju då att titta på sig själv, sin självbild och tänka på kanske vilken känsla får man i självbetraktelsen egentligen av sig själv och sin självbild. Ja. Hur blir det där egentligen? Och är det rimligt det här eller svider det fortfarande att Ja, kommunismen var väl ingen där jätteseriös kuliss och, och... liberalismen var väl visst inte så bra heller, tyckte jag det framgick. Eller? Det verkar ju på något vis som att det varit vingar på en fågel på något vis, eller i det här fallet kanske det till och med var fötterna på en häst. Det väl vara väl den där Sleipner då kanske, eller? Ja, lite grann sådär. Slakten, hela heliga korna. Mm. Det är ju det. Man måste släppa någonting för att komma vidare. Man kan inte stå fast vid precis allting för då kommer man att stå stilla. Och Jag tror att många börjar närma sig den här punkten nu. Men vi är inte riktigt där än utan det måste faktiskt till lite mer, lite ytterligare anspänning i det här, även om väldigt, väldigt många saker börjar bli väldigt, väldigt uppenbara. Ja. Mm. Och, och rent av väldigt, väldigt löjeväckande dumma. Mm. Så är det. Och oroshärdarna. Ukraina. Mellanöstern. Taiwan. Det ska taktas ihop. Den amerikanska befolkningen har ju aldrig, ja i vart fall inte sedan inbördeskriget haft eh, ofred eller vad vi ska kalla det för på egen mark. Det har ju blivit lite grann att det där är någonting andra håller på med. Lite grann som Sverige, säljer inte vi vapen så gör någon annan det eller Ja, det är bättre vi ger bort våra vapen så kan ukrainarna dö när de använder dem istället. slipper ju vi. Ja. Kanske är det ett problem med länder som resonerar på så vis. För är vi den värld där enskilda vinstmaximeringsintressen styr, som håller sig med det här resonemanget. Då blir det inte roligt. Mekaniskt sett så är det så att allt färre blir allt rikare och allt fler allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Alltså. Och, och jag vet inte... Hur jag påpeka det någon gång? Mm. Och det verkar bli så ordentligt Praktiskt mm. Så är det. Så hur mycket är vi mätta då egentligen? Eller hur mätta är vi? Det beror på mycket på vad jag äter kanske, men nej, inte så mätta. Mm. Är det är nog så mycket som det behövs. Mm. På de strategiska punkter som behövs, skulle jag vilja påstå. Mm. Det tror jag är en bra tumregel att räkna med nu framgent alltså. Mm. Och i Davos så har det ju varit möte, eller pågår det kanske fortfarande? Jag vet inte. Och där hade Kina ingen representant överhuvudtaget. Alltså, fast de skulle diskutera den här ukrainska fredsformen. Och ja, de var inbjudna och allting, men det, det visar sig att de dök inte upp där alltså. Och man hade valt av oss, säger sig då, för ja, det här mötet med Ukraina. så, så liksom Det skulle få någon form av legitimitet eller kanske minska legitimiteten för, vad vet jag, kanske Ryssland, Iran, mm. Nordkorea. Kan det vara på så vis att de här skräckscenarierna, kanske det måste till lite sånt ändå. Kanske det måste till rent ut sagt jävla mycket sånt. Mm. Och folk måste liksom välja. De måste välja mellan plånboken och livet. Lite grann så alltså. Det Kan ju vara så illa? Mm. Det vet ju inte vi, men vi ska nog inte utesluta för att det kan vara så uteslutet att det kan vara så i alla fall. och Ja, det här med World Economic Forum. Ja. Kina vägrar delta. Det är ju konstigt. Taiwan, One China. Mm. Kina. Mm. Mutor. Den djupa staten i Kina. Alibaba Börje Josef Sai. Jack Ma Nilchen. Mm, Techmiljardär. Ja, konstigt. Märkligt. Och den nordkoreanska utrikesministern Choe i song -hui kom till Moskva en dag före sin officiella visit. Och, eh, Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov förväntas hålla förhandlingar med den nordkoreanska delegationen, säger då utrikesministeriet eller ministerns taleskvinna Maria Sakarova. Mm, han har ju ubåtar nu, Kim Jong-Un. Mm. Överflygande missiler. Ja, jag tänker alltså så mycket som kan hända nu. Som kan gå loss liksom. Det är konstigt. Eller det kanske inte är så konstigt när man tänker efter. Och det här är ju en fantastisk dag. för... Dagens Nyheter och Björn Afklen skriver så här idag. Kan bli en första kröningsceremoni av kung Donald som dyker upp då i, ja, i, i liksom uh, vit mössa. Lite som Gandalf nästan där. Mm. Lite grann så alltså. Faktiskt. Och ja, Iowa. Finns det ett slagskepp som heter Iowa. Mm. Eller fanns då, men finns ju fortfarande kvar. Men... Mm. Konstigt. Vi kommer tillbaka till henne. Ja, 2016 förlorade Trump snöpligt nomineringsmötet här i Iowa mot senatorn från Texas, Ted Cruz. Det lär inte hända idag alltså, idag. Trumps övertag på de republikanska utmanarna tycks förkrossande. De sista mätningarna i helgen förutspår att Trump samlar fler röster än alla de andra republikanska kandidaterna tillsammans. Är det ett primärval som ska gå av staplarna i idag eller en första kröningsceremoni av kung Donald? Är inte nog med det alltså. För, för på bilden här då, då står det någonting på, på hatten där då. då Trump, eh, uh, Caucus uh, Captain alltså. Uh -huh. alltså det, det, är mycket, det är väl någon form av uh, titel och Skeppare på skutan eller är så där sådär alltså. Mm. Good old party. Det verkar behöva saneras där. Det verkar som det. Ja, jag vet inte. Det är ju jättekonstigt alltså. Mm, praktiskt. Iowa, en kylslagen prärie i Mellanamerika Det har inte alltid varit så re reaktionärt. Det kunde svänga här, men nu liknar stödet för Trump en kult. Ja, kanske en sekt rent av, Jag vet inte. Det avspeglas i omstöpning av delstatskongressen som genomgått en konservativ revolution under Trump-eran med drakoniska inskränkningar i rätten till abort och förbud av hormonbehandling av unga som vill korrigera sin könsidentitet. Ja, men det var väl märkligt alltså? Var det inte det? Det förbjuder för transsexuella skolelever i Iowa att använda det badrum man önskar. Det är den republikanska majoriteten har även klubbat lagar som tvingar skolbiblioteken att rensa ur böcker med litterära skildringar och bilder av sexualitet, men tills vidare har de stött på patrull i domstol. Det kan låta ett ja, neorepublikanskt mönsterlandskap, ett radikalt experiment i Trump, låta som, ska det väl vara då? ett experiment i trumpteokrati. När presidentkandidaten Trump på nytt födde sig själv som politiker inför presidentvalet 2016 beskrevs han ofta som det arga männens kandidat. Resultat av en farligt dele, desillusionerad amerikansk manlighet. Så kan det vara, skriver klen här. Ja... Man kan ju visst, men jag tror att man ska tänka lite på vad det här är till för. Den här, vilka tankar och känslor ska den här artikeln väcka? Mm. Nu, åtta år senare i alla fall, då så tycks åtminstone inte den genomsnittliga Trump-väljaren Iowa särskilt trumpen. Var Tur att Conny inte var med för då hade han skrattat åt den där göteborgaren. Där alltså. mm. I en färsk mätning säger 49 procent av, av sannolika Trumpväljare i Iowa att de känner extrem entusiasm inför Trump och 39 mycket entusiasm. Det låter inte som proteströster utan som en yster och extatisk folkrörelse. ja Folkrörelse? Ja. Folkbildningen? Mm. Bildningen ökar, det är själva rörelsen. Kan det vara så? Jag vet ju inte det, men jag tror ändå att det skulle kunna vara exakt på så vis. Ja, det tror jag faktiskt. Mm. Ja, inte ens när Trump under december månad ekade europeiska 1900-talsfascister och förkunnade att invandringen förgiftar det amerikanska blodet, tvekade Trump-väljare i Iowa. Nej, det kan ju vara så att man har förstått det här med de här migrationsrörelserna, att det egentligen är då, aha, paramilitära truppförflyttningar till en icke obetydlig andel, alltså en del. Det kan ju vara så också. Och Resten är väl trafficking då, höll jag på att säga, men det är ju en hel del ja, så att säga, otyg som rör sig så här. Och så länge de här globala vinstmaximeringsintressena figurerar i nästan alla sammanhang eller styr alla sammanhang, eller har de gjort i alla fall, så, ja, då måste det kanske låta så. För Man ska få med folk också. Mm, det kan ju vara så, ja. Men om man förklarar det så här och vecklar ut det så att det inte är så invecklat. så Ja, då blir det ju självklart, klart för en själv. Mm. Det är där det börjar. Det börjar med individ, va Jag för mig det. Jag läste det någonstans på en blogg. Ja, det är otroligt. 42 procent av röstande republikaner i Iowa angav att var mer sannolikt att de skulle rösta på Trump efter kommentaren om det besudlade blodet i jämförelse med 28 procent som angav det var mindre sannolikt. Hemden är en rätt som serveras bäst kall och idag ska det bli 29 minus i Iowa. Mm. Dessa nomineringsmöten, undrar om de där 29 graderna har någonting med någonting att göra? Mm. Mm, kan det vara ett årtal? Kan det vara ett datum? Kan det vara, vad kan det vara för någonting? Ja. De här nomineringsmötena är, per, är din personliga chans att dra hem den ultimata vinsten över alla lögnare, fuskare, skurkar, pärvon, sa Trump till Iowabon på söndagen. Revansch är temat för Trumps presidentkandidatur. Men segern lockar med särskild sötma just Iowa. Delstaten som föredrog rivalen Ted Cruz för åtta år sedan, men nu med stor sannolikhet bugar sig för kung Donald i den råa midvintern. Midvinternattens köld i hård. Stjärnorna gnistrar och glimma. Mm. Ja, speciellt får man nog säga. Ja. Och eh, ja, svenskan där. Kan jurister sätta stopp för ett krig? i ja, Norberg. Svenskan. Hon har ju en otacksam uppgift. Det måste man ju faktiskt eh, säga till hennes försvar då. Men ja, det här med överstatlighet. Det där med Davos, vad är det för någonting egentligen? Är det lite grann som rymdödlorna kanske? Mm. Det kan ju vara så. En sak som jag märkte då och sen var, jag ska säga det först som sista, alltså, jag tyckte på pjäsen där, så, det var en detalj som det här med stigmatiseringsbegreppen det låg man lite lågt med. Alltså, kan det vara för den här, han med begränsade handlingsfriheten eller var, nej, det? Nej, det var inte, just det, det var ju jag som tänkte så. Utan det var mer att han, han hade väl utredningsdirektiva inom något Estonia sammanhang Du har bestämt för mig, han hade. Uh. Johan Ja, uh. uh. jag vet inte. Uh. Hur var det med det där också, de här kommentarerna som passerade där i förbifarten? Tre gånger tror jag de sa. Det var någonting med vem som hade skrivit själva uh, uh, replikinnehållet, alltså författat det där. Mm, det var inte han i programbladet var det någon som undslappte där. Jag vet inte, vad kan de ha menat med det? Varför sa de bara så eller? Det vet ju inte jag. Nej. jag är inte. Ja, konstigt. Det finns någon, någonting som ser ut som, en, i alla fall, det framträder någonting i dunklet som skulle kunna vara en gemensam nämnare, men det är lite svårt att ta fingret på. Vad skulle det kunna vara för någonting? Ja. Det kanske har med preferenskartor att göra, vad vet jag. Kanske. Ja, det kan jag det. Jag har ingen aning. Man skulle kunna säga att eh, det finns eh, kanske goda skäl till att misstänka. Arbeten. Ja, till och med skälig misstänka här nu. Mm för att många saker i våra liv har faktiskt varit planerade. Just med avseende på det här våldsbildningsprojektet. Mm. Så kan det ju vara. Faktiskt. För det verkar ju som att den djupa staten i Kina tycks ha planerat väldigt länge också. Ja, och, och jag tror att 8C har också lagt sig vinn om att hålla sig med en planeringshorisont som är i vart fall inte understiger någon annans. Nej, men så är jag. Mm. Så kan det ju vara. Ja, det får man ju faktiskt fundera lite på kanske. Ja. Hon skriver så här i alla fall, igen nu, att det finns ingen åklagare med 15 domare med vit krusad, krusad, krusad. Eh, ja. Eh, krusad spetskrage ska det vara och eh, utan på de svarta kapperna, spetskrås är kanske det närmaste man kom på svenska. Här står inga enskilda krigsförbrytare inför detta, utan det är hela stater som ska försvara sig mot anklagelser om att brutit mot internationell lag. Nu krävs ju att staterna har på något vis godkänt det här på något vis och lovar att följa och så Men nu verkar ju vara så att inte alla riktigt är överens med legitimi om legitimiteten hos det här ICC-organet. Nej, det verkar ju på något vis som att eh, och om vi nu ponerar att den djupa staten finns så ligger det ju i sakens egen funktionsmässiga natur att, då, att det är en global företeelse och i den global företeelse så säger den implicit då att den djupa staten har korrumperat ICC, som är ett FN-organ. Det måste nästan vara så. faktiskt, eller Det kan ju inte vara på något annat sätt. Nej, nej. Hur var det där med den här historien med två gubbar som Träffas bara i skogen bakom hemliga stenen och så hoppar det fram en tredje. Jag vill också vara med och bekämpa. Så. Mm. Det gäller att vara först på bollen. Ja, lite så kanske. Och, ja... Internationell lag kan ibland framstå som ett abstrakt och idealistiskt lag till det som används för att förmana eller fördöma andra, men som på samma vis också ignor ignoreras beroende hur det passar den som anklagas. Och, ja, att Sydafrika nu går in och stämmer Israel, vars behandling av palestinier de länge jämfört med apartheid innehåller flera lager av symbolik. Ja, konstigt alltså. Mm. Domstolen är en FN-konstruktion som i grunden ska försöka syfta till att det inte blir eh, krig eller att det inte blir mer krig i vart fall. Ja. Internationell lag existerar av samma anledning. Att mänskligheten på jorden, i de flesta stater i alla fall, kan vara oense om mycket men att vissa grundläggande saker ändå måste gälla. Eh, som att till och med i krig finns det kränkningar som är för grova och utgör brott. Att Sydafrika gör som de gör, ja det är ju konstigt alltså. Mm. Och att Israel som en gång bildades för att skydda det judiska folket från fler folkmord Jaha, jag trodde det var en religion ja, som var. Jaha, det var för att skydda dem. Men hur var det där egentligen med 1933 där och Havara Agreement? Det skrev Hitler på för att skydda judarna från flera folkmord. Jag har missförstått det här nu. Jag vet ju inte det, men, men alltså, det haltar betänkligt här. Alltså. Ja, det, det måste jag säga. Mm Ja, och Israel och sin sida motsätter sig begreppet folkmord och de godkänner inte den här domstolen alltså. Att det ens används. Det för ställer fram argument att de liksom alla suveräna stater har rätt att försvara sig och att kriget utkämpas mot Hamas. Ja, men vet inte Israel att det är deras egen underrättelsetjänst som har skapat det här? Det är ju någonting som är jättekonstigt med allt det här. Mm, ja. Och Hamas attackerade Israel och inte civila palestinier. Alltså gjorde inte det. Nej, nej, det där är ju lite konstigt. Mm. Ja, det står uh mycket på spel alltså i den här domstolen i Hago. Det är inte främst vapenvila eller ett påstått folkmord kan, som kan eller ska upphöra eftersom det inte finns något sätt för domstolen att tvinga någon till det här. Israel kan välja att ignorera domstolens beslut. Det verkar ju vara liksom ett lite, vad ska vi säga, konstitutionsutskottsvarning nästan. Man. Det, så kan man väl säga, det här tycker jag. Ja, det är väldigt konstigt alltså. Ja. Ja, och, och att man, om man väljer att ignorera det här beslutet från domstolen så, så blir det ett underkännande då av FN och internationell lag. Ja. ja, men Det kanske måste göras om FN alltså? Kan det vara så? Ja, jag vet jag, det, det beror ju lite grann på om Benjamin Netanyahu känner till att den djupa staten existerar. Det beror ju lite på det. Mm. Är det så att han har den uppfattningen, då, ja då får man nästan räkna med att det här är så att säga planerat på något vis. Mm. Det är ju så det är. Mm. Det är ett spel med opinionen alltså. Mm. Genom reflexiv kontroll. Mm. Ja, det märkligt. Ni kan slå reflexiv kontroll på i bloggens sökruta så hittar ni lite om det. Mm. Ja, speciellt alltså det amerikanska stöd i Ukraina sitter fast i kongressen och EU. Ja, de har inte kunnat enas om något, någonting alltså. Mm. Det här är ju konstigt faktiskt alltså. Nu har man kommit på att den amerikanska fed kommer kommit på i alla fall att många länder håller en stor del av sina tillgångar i dollar. Och, ja... Rysslands konto plötsligt bara kan raderas. Ja. Kommer andra länder att frukta samma sak? Att det händer med deras tillgångar då? Ja. Det är ju konstigt det där. Mm. Det verkar ju precis som... Ja. Och vad ska Ukraina få använda pengarna är Vem ska bestämma det? Ja. Mm. Och om man gör så kommer Ryssland att svara på något, så kanske beslagta tillgångar från utländska intressen. Det verkar som att de inte gillar Sverige så jättemycket i Kreml alltså. Nej, nej. Jag tror att det är en sån grej som är viktig nu framgent också att vi visar att det faktiskt finns någonting annat än det här politiska etablissemanget. Mm. Och då tror jag inte man ska liksom, man ska nog akta sig nu ganska noga för att supporta politiska partier framför att ta ställning i sakfrågor, faktiskt. Ja, jag tror att det är så. Det måste till en ökad politisk medvetenhet, alltså. Mm. Ett ökat medvetet medvetande, gott sagt. Ja, och det här är ju lite konstigt, det växer frågor, alltså. Eller det väcker frågor bortom hur det ska gå för banksystemet eller dollarn som valuta. Uh -huh. För vad hindrar egentligen USA från att stänga ner valutadeserven för andra länder vars krigföring som de ogillar? Mm. Det där är ju konstigt. Vi kan väl säga så här när, när vi, vi slutade kommunicera, då, jag och nu för ett antal år sedan. Då, så, så Det här var inte hennes bog riktigt. Uh -huh är inte det alltså. Mm. Så en framtid bortom enbart militära lösningar som män i uniform brukar kalla det, är fortfarande abstrakt men gamla konstruktioner som känns allmänt eller allt mer utskåpade på senare år som FN och internationell lag Kanske inte helt uträknade. Nej, det tror jag inte de är på det viset, men de måste nog fan reformeras eftersom de har medgivit framväxten av det här som vi nu befinner oss i idag. Så får vi nog tänka i alla fall. Ja, konstigt alltså. Konstigt, konstigt alltså. Ja. Mm. Ja, oh, konstigt. Det amerikanska och internationella banksystemet alltså. Men mm. mm. å andra sidan kan man väl vända på det och säga så här då, om man inte kan på något enda vis eh, ja, pådyvla påföljder alltså. Ja, vad är det värt då? Det vet inte jag riktigt och det kanske inte någon annan vet heller. Nej. Då är det väl mest som konstitutionsutskottet då i så fall. Ja. Väldigt konstigt alltså. Och svenska värderingar bäst i världen. Anders Q. Björkman i Svenska Dagbladet. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. Q. säger jag ingenting om och, och, och svenska värderingar vet jag inte vad det finns att säga för någonting. och det, ja. Så här står det i alla fall i den här artikeln då. Åt helvete med macka! Tror jag är svensk mamma eller? Här får du riktig mat! Orden kommer från Diana Bosnisk. Mm. Eh, pensionerad städerska Göteborg, genom rollfigurerna i SVTs kommande dramakomedi Pain Killer. Uppenbarligen av Diana spelats, sp sp äh, spelade av Snezana Spasensk Spasenoska en bild av att svenska mammor inte har förmågan eller orken att laga riktig mat. För henne är det en hedersak att som husmor alltid kunna erbjuda familjemedlemmar och gäster en mer genomarbetad och näringsriktig föda än mackor. I, och i, och I jämförelse med dessa principer tycker hon att den svenska livsstilen står sig slätt. Och, och ja... Vad ska vi säga? Det kommer en tid här nu. Mm, det gör det. Det gör ju det alltså. Mm. Folkhälsomyndigheten utreda det här med träning. Man kan säga så här. Den neuromuskulära intelligensen ska ta sig an i uppgiften. Liksom Ja, ja, Troligen var var det sådana svenska värderingar och att inte Idas IDAS, ORKA heter det, Idas, tillreda godtagbara måltider som statsminister Ulf Kristersson, moderat, syftade på när han höll tal på Folk och Försvar i veckan. Han sa då att alla svenska medborgare måste vara beredda att med vapen i hand och med livet som insats försvara Sverige, våra värderingar och vårt sätt att leva. Medborgarskap är inte en resehandling. Ja, antagligen var det heller inte lättja i köket som arbetsmarknadsminister Johan Persson ville lyfta fram som ett specifikt eh, svenskt särdrag när han för en månad sedan presenterade planer på Sverigekursen som ska lära nyanlända invandrare svenska värderingar. Just dessa är nämligen så exceptionellt bra menar Persson, att de borde omfatta hela jorden faktiskt. Eh, som sagt, man inte bara kan ana att det för sig går någon form av ja. Ja, verksamhet som grundas på bakomliggande tankar här nu. Det, det, det tycker jag man kan läsa mellan raderna, alltså implicit, det tycker jag faktiskt. Ja. Nåväl, no, well, alltså, Diana skulle nog inte helt och fullt hålla med. Själv är jag tveksam till att svenska värderingar skulle överträffa exempelvis brittiska, finska eller tyska. Vad det gäller värderingar är ju faktiskt mycket ombytliga. Vad, vad betyder ens alltså, nej, sant. vad betyder ens begreppet? Vad betyder ens begreppet eh, svenska värderingar? Ja, Lite härmapande såg man inte så ofta förr, det här ens. men nu gör man det i alla fall av någon anledning. Mm. Det är kanske är AI som talar om att nu kör vi det istället. Sanningen är att det har inneburit helt olika saker genom historien. Svenska värderingar är inte eviga och inristade i bohusländsk granit, utan tvärtom. förändliga och förhandlingsbara, ja undfallenhet är väl ett svenskt särdrag sådär och lögn är ganska känt också i Sverige. De har sett annorlunda ut i det förflutna och det kommer att utvecklas även i framtiden. Vad gäller värderingar är vi faktiskt mycket ombytliga. Före 1944 var homosexualitet olagligt. Idag tågar i stort sett alla prominenta företrädare för offentliga Sverige i den årliga Pride-paraden. När jag var liten var det tillåtet att aga sina barn, sedan 79 är det i lag. Länge sågs kvinnomisshandel som en privatsak. Ingen utanför hemmets fyra väggar hade med det att göra. Först 1982 infördes en lagändring som gjorde att sådana övergrepp började falla under allmänt åtal. Sannolikheten för att vi just nu uppnått de optimala svenska värderingarna, den är ja, liten alltså. Ja. Så barn och kvinnors rätt att inte behöva utstå misshandel, så att alla människors rätt att älska vem de vill, eh, må idag uppfattas som svenska värderingar, men för inte så länge sedan så ansågs, som, ansågs alltså motsatsen var det rätt och riktiga. Sannolikheten för att vi just nu skulle ha uppnått de optimala värderingarna, ja, det... det är nog försvinnande litet va? Ja, liten ja. Lite och när vi ändå är inne på förändringarnas föränderliga ideal så kan det vara av ett visst intresse, eller det kan vara intressant att titta på de politiska partiernas värderingar som verkar än mer lättflyktiga än det förment svenska. Öppna era hjärtan, Fredrik Reinfeldt, moderat 2014 och mitt Europa bygger, bygger inga murar Löfven ja, 2015, har som bekant ersatts av ett annat sätt att tala om invandring. För några år sedan dömdes Sverigedemokraterna ut av övriga partier. De anklagades för bland annat för att inte stå för svenska värderingar. Idag har samma partier anammat stora delar av SDs politik och retorik. Men ja, som sagt det här med SD, ja, djupa staten, ja, det är ju det liksom som är grejen. Och, mm kan man säga. Vilket exempelvis manifesterades i talet om att alla, läs ska avkrävas de där värderingarna som vi för övrigt inte ens kan enas om. Alltså, nej. Det är lite Kalanka över det hela det här nästan. Inte ens vi infödingar kan komma överens om vilka värderingar som ska gälla. För det är ju så att vår tid är osedvanligt polariserad och inte ens vi infödingar alltså, kan komma överens om det här. Oh. Då låter det minst sagt svårt att ålägga utrikesfödda att anamma dem som inte vet vi, vilka de är. Oh. Det är bara någonting som de beter sig på ett visst sätt. Och det, man, det, det. Svenska värderingar, vad är det för någonting? mm Man kan väl nästan börja liksom känna det här börja stå en upp i halsen. Att det ens fortgår, ska behöva fortgå den här diskussionen. Det är ju, tycker jag, inget jättehögt betyg åt befolkningen. Men det här handlar ju som sagt om att vi ska vara beredda när det här bryter in från USA via det amerikanska marknaden till exempel. Mm. Så är det ju. Mm. Ja, det är ju de här normförskjutningarna kring homosexualitet, barnaga och kvinnomisshandel som nämnts ovan här, har alla följt av lagändringar beslutande i god demokratisk ordning. Jo då, så Ja, förr eller senare följer nämligen lagarna med det demokratiska samhällsförändliga normer. Så istället för att tala om svenska värderingar vore det kanske betydligt mer konstruktivt att, och mindre försåtligt att enas kring den svenska demokratin, dess författning och lagar. Ja. Men vi har ingen författningsdomstol och vi har ingen maktdelningsprincip. Nej, det har vi inte, men demokrati, det har vi. Mm. Fast vi har monarki, fast demokrati. Vi får inte välja kung. Mm. Och vi har en upplyst Mm Ja. Det är ju speciellt, alltså. Det måste man väl ändå säga. Mm. Författningar och lagar, här. Svenska demokratin. Mm. Ja, det är ju sånt man har när man har valsintegritet alltså med skydd. Full spårbarhet och så där alltså. Och så man kan verifiera vem som har röstat på vad. Mm. Ja, nu har ju vi valhemligheten i det här landet att medborgarna ska skyddas mot staten. Statlig övergrepp. Redan där har man ju någon form av liten lätt motsägelse kanske. Mm. Så är det ju. Men annars har man full spårbarhet på resten av planeten det kanske man ska tänka på i det här. Mm. Med detta sagt tror jag det heller inte vore en så dum idé att kombinera bosniska och svenska värderingar i köket. Riktig mat, tillagad av såväl kvinnor som män. Och ja, som sagt, det svenska dagbladet idag. Mm. Ja, det är lite speciellt. Rysslands första drag, korkar igen storstäder alltså. Hur nära ett krig är Sverige? Det har varit veckans stora, omdebatterade fråga. Ja, och experterna frossar i den här nu. Mm. Och jag vet inte vad jag ska säga alltså. Mikael som är Kristdemokraternas representant i riksdagen, riksdagens försvarsberedning. Och det han gör är att förklara varför Ryssland skulle inleda ett möjligt anfall mot Estland, Lettland och Litauen genom att ta Gotland. Om det skulle vara så att president Putin har elaka planer. Ja, jag vet inte. Elaka planer. Man kan säga så här, det vore väl tacknämligt om man införlivade de där elaka planerna. Så att folk stannade upp och tänkte efter, vad fan gör vi nu då? Liksom? Vad va, va händer här nu? Mm. Ja, det, det, det är som det är alltså. Och, eh, han breder ut servetten på bordet, sen använder en kniv som penna och börjar rita upp ett ryskt krig mot Sverige hur det skulle kunna gestaltas och starta då. Snart eh, inser han att det inte blir så tydligt och tar istället fram kartappen i telefonen alltså. Mm. Ja, det där är ju konstigt tycker jag. Det där är ju liksom mm, jättespeciellt alltså. Det verkar nästan som folk måste hålla sig uppe på tå nu och sen ska de upp ännu längre. Eller? Mm. Vad kan ni syfta till då? Är det någon som på allvar tror att det blir någonting mer än en teater för att få upp folk på tå? Mm. Ja, det lär visa sig helt enkelt och det är möjligt att man kommer stå där som en riktig jävla lallare och har haft och har haft fel i allting. Men det verkar inte riktigt så om man tittar på den här dramaten, Dramatenpjäsen, där verkar ju liksom utgången bli lite annorlunda på något vis alltså. Och, och det verkar nog vara så att de här, den här partipolitiska kulissen vi lever i nu i den här demokratin då, den verkar ju gå samma väg, alltså samma salighet gång som de tidigare skapade ismerna och kulissverktygen har vandrat. Det verkar ju så i alla fall. Faktiskt, och det, det kan man kanske tänka på. Jag vet inte. Ja, och, och jag vet inte heller om man ska hålla på och ja, som sagt. Tanken är tanken att man inte existentiellt krig med väst finns. Det är så man rättfärdigar krig mot Ukraina alltså. Ja. Men jag, jag tror inte det finns en sekventiell plan. Först Ukraina och sen Estland och följt av Polen. Så fungerar inte internationell politik. Nej, jag börjar nog tro att det, ja, som sagt, det är viktigt att länderna håller ihop nu i alla fall. Och det verkar inte bli så bra då om Donald Trump är i Iowa och det är 29 grader kallt. Var det inte, vänta, var det inte väldigt kallt i Sverige här förleden också just? Det var också på internationell press att det var kallt. Nu är det kallt i Iowa. Det var ungefär 30 grader också förresten då va? Ja, ja ute med stöderna där drog det ner naturligtvis lite extra. Mm. Allting börjar ju där, men det har vi väl tagit några gånger nu kanske med båtsbesättningen och så vidare. Ja, och, men vi har ju verkligen legat i för, för att så att säga skapa sådana här kulisser vi kan bråka om. Eller vi och vi och vi kanske inte har gjort det så mycket. Nej, Nej men någon och någon och någon har gjort det i alla fall. Mm. Och det här är ju blivit fina fisken. Ja. Mm. ja, eller kanske inte någon fin fisk. Och, och jag har ju alltid hävdat då att de här minoritetslagstiftningarna för likabehandling, alltså de, ja, Ja, effekterna av de för lika har liksom inte materialiserats. Det är bara massa annat skit som har materialiserats och, och det, det var det förväntade som materialiserades, men inte det sagda och uttryckta. Det hörde vi aldrig av, det blev aldrig så. och, och Som av en händelse så verkar det precis som att det var en tanke bakom också, att eh, idag har man då den här konstiga artikeln då i svenskan så luktar illa från Sametinget. Peter Venn bladde på ledarsidan. Det är ju jättekonstigt. Och Det här är ju förmodligen utan att för den skulle veta säkert som alltid. Det gör man ju inte, men, men man kan ju säga som att man skulle kunna översätta det här till någonting annat. Och jag tror ni kommer känna igen uttrycken. Det är ju lite grann som den där pjäsen på något vis. Alltså, det är en hel del. En massa... Hur många gånger har ni hört mig säga ordet telekominfrastruktur eller ja och så vidare och så vidare. De här. Alltså, några saker är ju så. Ja. Och eh, slutsatsen här kan vi börja med. Kan det vara så att minoritetsindelningarna haft ett annat syfte än det eh, sagda och uppgivna? Redan från start kanske skapades de för att eh, Ägnas åt någon form av särbehandling åt det ena eller andra hållet givetvis. Mm. Det kan ju vara så. Ja, läs det första stycket noggrant för där hittar du en skandal. Ja. Verksamheten brister i hur väl myndigheten lever upp till de rättsliga förutsättningarna som gäller för en förvaltningsmyndighet under regeringen. I vissa delar av myndigheten ser vi tecken på att man inte fullt ut accepterar de lagar och förordningar som gäller för verksamheten. Det är också så att den praktiska efterlevnaden av interna styrdokument har varit, eller har varit svag. Ett sådant exempel är att det återkommande uppstår jävs-situationer. Oops! Jaha, vad som här beskrivs är rättsröta och systematisk eh, korruption formulerad på kansliprosa och som skildrar situationen på en statlig myndighet. Inte i El Salvador eller Sierra Leone i Sverige. Alltså inte i El Salvador och alltså. inte i Sierra Leone, utan det är i Sverige det är så. Den institutionaliserade korrektionen. Jag vet inte, det tror jag ni har hört mig säga faktiskt också. Stycket är hämtat från en så kallad myndighetsanalys som Statskontoret överlämnat till regeringen i slutet av november. Det fin Den finns att ladda ner på Statskontorets sajt. Fåverkar har ha gjort det för då borde det ha blivit stora rubriker. Var då någonstans? Och hur skulle det gå till? Mm. Ska vi se om ni tar ett par hundra av er som tittar på det här, tar några tusen för all del och så ser vi om det blir stora rubriker. Mm. Ja, jag är inte säker på det alltså. Ja, eftersom det inte blir det så ja, är det som det Rapporten handlar alltså om Sametinget. Närmet, namnet till trots i en statlig myndighet med kansli i Kiruna och tre lokalkontor i Jokkmokk, och Tärnabå, Östersund. Den instiftades 1993 med uppgift att bland annat bevaka samiska intressen och informera om samiska förhållanden. Sedan dessa myndigheter myndigheten successivt tilldelats allt fler uppgifter, bland annat att fatta beslut om bidrag till rennäringen och till samisk kultur. Och hur kunde det möjligen gå då? då? Ja. I och med den så kallade konsultationsordningen har sametingen också fått ett allt större inflytande. När regeringen och andra myndigheter handlägger ärenden kring elnät, industrietableringar och gruvnäring, turism och annat som kan påverka exempelvis rennäringen måste Sametinget konsulteras. 2024 utökades utökas dessutom konsultationsordningen så att den också omfattar regioner och kommuner. Sametinget är med andra ord en allt viktigare maktfaktor för Sveriges framtid och utveckling. Men även om Sametingets politiska ledning utses av den samiska delen av Sveriges befolkning, lyder myndigheten alltjämt under regeringen. Den finansieras med statliga medel nästan 300 miljoner kronor per år och ska följa svensk lag. Myndighetens arbete ska utgå ifrån politiska mål som har fastlagits i Sveriges riksdag. Den ska följa samma regler som andra myndigheter för alltifrån jäv till ekonomisk redovisning. Men visar statskontors granskning, så fungerar det inte i verkligheten. Nej. Till att börja med råder det närmast administrativ anarki. Styrdokument och interna riktlinjer är antingen otydliga, inaktuella eller följs inte. Diariesystemet fungerar dåligt. Budget, bokföring och årsredovisningar har under många år varit så bristfälliga att det är omöjligt att bedöma vad myndigheten egentligen åstadkommer eller hur den använder sina pengar. Verksamhetsplaneringen framstår enligt Statskontoret snarare som ett eh, dokument som ska bockas av en, som något som bidrar till en ändamålsenlig ledning, styrning och uppföljning. Det budgetunderlag Sametinget varje år lämnar till regeringen beskrivs som till stora delar orealistiskt och önsketänkande. Med mera. Dessutom, skriver Statskontoret, visar en ganska enkel analys att en bild som myndigheten redovisar inte stämmer överens med verkliga förhållanden. Sametinget vilseleder alltså medvetet Sveriges regering. Men utöver oredan i styrning och ekonomi finns tydliga tecken på korruption och parallella rättssystem för säkerhets skull. Ja, det verkar ju konstigt. I statskontors många intervjuer med kanslipersonal och politiker framkommer att politikerna återkommande lägger sig i personalens arbete och griper in i myndighetsärenden. Nämndeledamöter beslutar om arvoden till sig själva om utbetalningar till nära släktingar. Man deltar i ärenden som både direkt och indirekt berör egna, den egna samebyn. Samlingshalten i ansökningar om rovdjursersättning och andra stöd då, kontrolleras dåligt eller inte alls. Pengar tas från förvaltningen av myndigheten till att inrätta nya politiska poster. Opolitiska tjänstemän får i praktiken jobba som politiska sekreterare. Problemen med intressekonflikter och jävsituationer är ständigt återkommande Jobb går till folk man gillar, berättar en medarbetare på Sametingets kansli. En annan medarbetare vittnar också om klyftan mellan vad samepolitiker vill göra och vad myndigheterna får göra. Vi måste hålla oss till vad som är lagligt och lämpligt. Det finns ingen, det, där finns det emellanåt en annorlunda syn mellan oss. Vi, vi stiftar inte egna lagar och regler, det är svenska lagar och regler som gäller. Det tycks inte alla sympatisera med, det sättet att se på sakerna som... Enligt statskontors intervjuer alltså, så med Sametingets politiska ledning anser ledamöterna att statens, statens regelverk är en provocerande kontroll som gör intrång i det samiska självbestämmandet och går emot samiska traditioner och arbetssätt. Ja. Det också. Ett förhållningssätt vars konsekvenser Statskontoret kärnfullt sammanfattar med följande mening. Det finns en risk att principerna i den statliga värde värdegrunden trängs undan. Ja, men det var väl, ja, men det var väl bra kanslisvenska då i alla fall. Ja. I, I praktiken har det redan hänt naturligtvis. Staten har låtit det hända ja För som framgår av Statskontorets analys av missförhållanden varit kända under lång tid. Sametinget har fått återkommande och kraftfull kritik från bland annat Riksrevisionen och Ekonomistyrningsverket för att inte leva upp till grundläggande krav på statlig myndighet. Alltså. Ja, men tidigare regeringar har nöjt sig med att skärpa tonen i de årliga regleringsbreven som Sametinget eh, ändå i hög grad har låtit bli för det Jag har ett förslag här va, för, till samerna då, som, de som kallas för samer nu, vad nu det är för någonting egentligen. Så, ja. Jag tycker att man ska anmäla regeringen, regeringen och riksdagen för antisemitism alltså. Jag tycker det är liksom, och se vad som händer helt enkelt. Piffa till det lite. Jag föreslog det för tio år sedan så där, och när, när de höll på med antisemitism. Så jag tyckte det här med konstigt med de här lagarna, tycker jag. Med, med minoritetslagarna. Men, men för all del, är i så fall minst lika aktuell då. Mm. Men jag vet inte, Johan Hirschfeldt kanske inte tyckte den tuma, typen av ralliantum humor var rolig. Så. Ja, jag vet inte. Ja, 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 ja. ja. Det, det är ju som, som det är naturligtvis. Ja. I Statskontorets intervju med Sametingets alltså, eh, kanslipersonal skymtar en möjlig förklaring till det här. Eh, när man säger att alla måste följa reglerna så eh, ryker man. Antingen får man rätta in sig i led eller så får man sluta, vittnar man om då. Antingen eller alltså. Ja, det, det är dessutom precis vad som har skett. I början av 23 köpte Sametinget ut kansliets högsta tjänsteman efter att den bland annat hade protesterat mot en misstänkt muta och vägrat att godkänna felaktig anställning. En historia kanslichefen själv beskriver som ett, en brutalt absurd upplevelse som slutar med att han diagnostiserades med posttraumatiskt stresssyndrom och, och som han menar hade blivit hur stor eh, som helst i riksmedierna, uppslag efter uppslag, om det handlat om vilken annan myndighet som helst. M men den dåliga lukten från Kiruna nådde liksom inte hela vägen ner till Stockholm förrän nu. Jag tänker att det kan bli så nu. Ja. Det kanske är därför Hirschfeldt inte såg så glad ut på teatern. Man vet ju inte. Man tänkte väl inte höra de här tråkiga skämten igen. Nej, Eller, det vet ju inte jag, men alltså. man bara såg liksom. Ja, och snabbutredning kan ge svar på hur fartygsattacker kan drabba Sverige. Det är också konstigt alltså, att ingen har tänkt på det här. Vad, vad MSB, jobbar inte med det här? Jaha, det kanske är så att planerings, den strategiska planeringsdetaljen, deras arbetsmoral eller ambitionsnivåer så här, är lättöverskattade. Ungefär som Tullverkets kriminalunderrättelsetjänst en gång innan de fick ledarskapsutbildning. Men med MSB, det verkar ju vara lite konstigt det hur la, överlag. Det verkar ju på något vis finnas ambitioner någonstans att rikta upp det där. Ja. Det, det verkar som att några i alla fall har, har idéer om att allting är inte så där jävla hundra med det här svenska, och med den här värderingen och den svenska kulturen och alla de här grejerna. Det verkar som att några börjar se någonting annat. Jag tror att det handlar, handlar lite om folkbildning. Här. Vad tror ni? Jag är fan rätt säker faktiskt, men jag kan ha fel. Ja, men det här är förbluffande alltså att Kommerskollegium då får i uppdrag då att utreda har ja, det till och med snabbutreda eventuella konsekvenser av fartygsattackerna i Röda havet? Eh. Alltså. Ja. Mm. Det här var ju synd att de inte hade tänkt på det. Alltså. Det är det ju. Faktiskt. Mm. Ja. Och det, det ja. Det verkar vara en jättekonstig eh, situation alltså. Och, och de ska, kommerskollegium ska presentera sina slutsatser den 24 januari. Ja. Och, och, men själv här då, han utesluter inte att utredningen utvidgas. Ja, jag vet inte. Det är många som har gjort väldigt lite och väldigt många som inte gjort något alls, verkar det som. Mm. Och det är märkligt när man faktiskt är du tillsatt för att göra just någonting där. Ja, ja man vet ju inte. Men å andra sidan så, ja, det här är liksom svårt att se för folk kanske. Det är därför. Ja, så man måste poängtera det. Mm. Och det, folk ser ju inte det här till exempel i minoritetslagstiftningen på det viset. Och, och ser liksom att det är ett omvänt problem här, för fan. Ja Det gör de inte. Alltså det, det kanske är så att det måste liksom tas på det här viset. Ja. Mm. Och Sverige ifrån går skarpa eller sanktioner enligt Marcus Oskarsson idag. Ja. Mm. Nej, det där är lite undligt alltså. Det är lite underligt faktiskt. Rådet vid kris. Planera och håll huvudet kallt. Topp, då gör vi det. Så alltså. Ja, faktiskt. Det, det är ju många som tycker att det är liksom. Ja, viktigt med mat och spritkök och vattendunkar och så där. Men den mentala delen är inte oviktig alltså. Mm. Och speciellt inte om man håller på med folkbildning, det kan man säga. Mm. Så där. Och som sagt, regeringen ger två nya uppdrag för att gynna fysisk aktivitet, allmega friskvårdsföretagen. Här. Och, och det här med, med att de här neuromuskulära genierna som inte ens kan spänna alla musklerna. Alla vet som har en halv hjärna i behåll i de här sammanhangen, problemet med åldrarna är att man tappar muskelmassa och, och nervsign nervsignalerna blir dåliga och, och, och såna här grejer. Men höll man den apparaten igång då så skulle man ju då så att säga, minska effekten av åldrandet betydligt. Mm. Så. Faktiskt. Och de här grejerna beror också till stora delar på de inre organens skick och kapacitet. Ah. Och det här ska vi då ha en skock som inte ens kan spänna en enda muskel. Olika, eller, olika, alltså, Vad kan möjligen gå fel här? Nej, men det går ju inte, det kan inte. Ingenting kan gå fel här. Det är så in i helvete dumt som man tror inte det är sant alltså. Ja, men det måste vara så nu faktiskt. Jaha, och vi hatt i Iowa alltså och kronan upp och ner på Amalienborg. Alltså, det där var väl lite otur det menar Ja, flaggan var lite tokigt där. Så var det väl att skicka någon hashtag där som blev lite sne också. Liksom. Ja, faktiskt. Mm. Men det är som sagt som det är. Och ja, och Erdogan har väl varit lite griner nu, verkar det som. Faktiskt. Och han har bombat den här franska det franska ägna Lafarge, där i, i fabriken i Syrien alltså. Mm. Det, det är lite konstigt. Eh, faktiskt, ja eh, oh, Lafarge. Heidelberg Cement. Svenska Broderskapsrörelsen, Socialdemokratin. Eh. Skanska. Vapenfabriker. Saudi. Det är inte det enda man byggde i Saudi. Det är Jättekonstigt. Mm. Jättemärkligt. Faktiskt. Och sen kommer det båtar här. nu vet jag. var alltså. Mm. Faktiskt. Mm. Det är mycket kulisser som trillar ihop nu. Kan man väl säga. har Jeffrey Hollingsworth. Uh, Hampton Roads so och Chesa Chesapeake Bay. Shipwatchers. Ja, och jag uh, är inte säker på vilken typ av skepp. Kanske är det någon, någon sorts uh, uh, krigsarskepp. Liksom. Uh, mm. Ja Det är ju konstigt. Ja, och man kan väl titta på det. Hampton Roads, var vad var det för någonting? det här var det väl ett slag, har va? jag för mig. Bestämt för mig. Ja, slaget vid Hampton Roads då. Mm. Monitor och Merrimack. Mm. Konstruktören av Monitor. Vilka sida krigar vilken på? Vem stod för vad egentligen? Mm. Hur var det där? Nord och syd. Det var ju väldigt underligt det där alltihopa. Mm. Ja. Chesapeake. Bay. Mm. Fanns det fanns en båt där också. Tidigare. man någonting med uh, Chesapeake adrena. Mm. Hade det med något att göra jag. Det kan ju vara så. Alltså. De här äh, bilderna de är ju lite speciella, det får man ju säga alltså, nu. som kommer. Det är som om man bara ska, liksom, ska ta all information på bilden och googla igenom den och se vad det här kan vara för någonting. Alltså. Och Ove Norberg han, han tycker dalgren kanoner alltså. Jaha. John A Dalgren, har man sagt, ja. Mm. Det verkar ha funnits en jävel Överallt någonstans. Mm. Det får man säga är specie speciellt. Och En klassisk bild som finns i någon bok bredvid mig någonstans. Kanske längre bakom. Kanske. Så. Mm. Och Den föreställer alltså slagskeppet Iowa, alltså den delstat där Donald Trump är just nu med sin vita hatt och det här slagskeppet Iowa är ju liksom en rätt så rejäl pjäs då. 272 meter lång och, och ja, 45 eller 44 centimeters artilleri, det grövsta. Bilderna så alltså föreställer slagskeppet Aiva och patrullbåten Vidar i södra Östersjön 1985-10-17, alltså mitt i ubåtsjaktshysterin. Alltså patrullbåten till vänster, för de som till äventyrs inte riktigt begrep det. Men, men det är lite mer komiska i det här det är att Donald Trump gör som man gör nu och det som sker sker. Och vidare i det här, på den här bilden som är liksom en halvlegendarisk bild, men den är ju legendarisk i ganska snäva kretsar. I alla fall. men Jag är säker på att AI känner till den här bilden nämligen. Ja. Vidare i nordisk mytologi, i alla fall en av asarna och Odens son, han en krets av gudar vars funktion och betydelse är något problematiskt att inringa. Även gudens namn har gett upphov till helt olika tolkningar. Enligt en tolkning betyder namnet den vida härskande, enligt en annan han från skogen, krigaren från skogen eller liknande. vidare kallas också för den tyste asen. Eller den tyste guden. Mm. Ja, det kan man ju. Ja. Ursäkta. Jag blev alldeles eh, allergisk. Höll jag på att säga. Men... Ja, äh, det där var väl eh, som sagt. Eh, ja, det säger vad det säger nu alltså. Och, och det går väl liksom inte att. Och... Ja. Sen delar då Donald Trump ut pizzor till brandmännen och någon har jävla grova armar då, då och så vidare. Ja, det där är lite speciellt alltså. Och ni är jätteduktiga hur ni kopplar på det här numera. Eh, sen ibland så blir det ju naturligtvis väldigt svajigt på, på sina håll, men, men skitsamma liksom. Det viktiga är viktigt att man försöker då i alla fall. Det är, annars lär det aldrig bli något bättre. Så där. Mm. Ja, och, och så kan man ju börja tjafsa om fler, när de här yvigheterna kommer då, som det är ungefär som rymdödelsvansar och sådär där i det här teaterpjäsen alltså, det, Man undrar ju varför man, folk måste stoppa in de här riktiga. Ja, det är som så. Mm. Och det ska man komma ihåg nu. Det, det, mm. Liten men vass, sa Trump, tyckte Edgar Winberg. Och, och det kan man väl eh, sympatisera med, för det fanns då, åtminstone så tillvida att fram på eh, patrullbåten där sitter en kanon. Och det är världens mest sålda luftvärnskanon. Mm. Ni kan man aldrig gissa var det här kommer ifrån. Och Trump tycker kritikerna, kritisk, kritikerska, kritiker, jag vet inte, men, men i alla fall och ja, ska ruttna i helvetet eller är i Aftonbladet. Jag vet inte vad man ska säga med så, men vi, vi, det, det här är värt att läsa i alla fall. det sitter ihop med allt som jag har pratat om nu. 2024 kallas för ett supervalår. Nästan hälften av jordens fuktande befolkning kommer att få rösta under året. Vissa val är mer förbestämda än andra och vem som kommer att väljas som president i Ryssland i mars, mars till exempel. I Europa har vi valt EU-parlamentet i juni, i, även i Storbritannien och världens första världens största demokrati, som Indien brukar kallas, går till viktiga parlamentsval. Men ett val överskuggar alla andra, presidentvalet i USA i november. En kort andningspaus. Möjligheten att Donald Trump gör comeback i Vita huset får många av oss ligga vakna på nätterna. I värsta fall kan de senaste fyra åren bara ha varit en andningspaus. Eh, under Joe Bidens tid som president har USA återskrivit under Parisavtalet för klimatet och gjort enorma investeringar i den gröna omställningen. Utan USAs stöd till Ukraina skulle deras motstånd mot Rysslands brutala invasion sett helt annorlunda ut. Bidens regering har också lyckats med konstriket att bromsa in en kraftig inflation utan att skapa massarbetslöshet på kuppen. Trots eh, detta har Joe Bidens popularitet hos väljarna minskat och, och han, han kan mycket väl förlora om det blir en repris av valet 2020 mot Donald Trump i höst. Alltså. Det verkar inte spela någon roll att Trump har dragit på sig över 90 rättsliga åtal, uppmanat till valfusk och statskupp, förgiftat det amerikanska språket och sagt att han ska bli diktator. Det här är skillnaden mellan våra elektrifierade elbilar, laddhybrider och elhybrider. Ja, till skillnad från den 81-årige 81 Biden har 77-årige Trump en otrolig medvind. Med all sannolikhet står Trump ohotad som Republikanernas presidentkandidat när partiets primärval inleds med nomineringsmötet i ett kylslaget Iowa idag. Det är inte längre bara journalister som Trump utmanar som nationens fiender. Under sina valmöten talar han om att ge igen på sina motståndare. Han har nämnt åklagare, tidigare medarbetare och kritiker som ska ruttna i helvete om han blir återvald. Det har skrämt upp människor till en grad att de övertyg, överväger att fly till bland annat Sverige om Trump skulle bli president, rapporterar Sveriges Radio. Och vi har ju sagt det alltså. Vi vill ju gärna se alltså, det här gänget. Barack Obama och Hillary Clinton och de här. Alltså jättegärna se dem fly till Sverige och söka politisk asyl. Ja. Det, det tycker jag skulle vara toppen. Och så, då kan vi, och så, kan, och så kör vi ett litet sånt där case. Ja. Smäller lite sådär. Mm. Eller en över, överflygning, den smäller ju inte så mycket sådär. Nej. Ja, och sen har vi naturligtvis förvaltningsassistans etablerad. då. Ja, det är ju konstigt. Att Gud gav oss Trump. I en video som Donald Trump har delat inför primärvalet på sin egen plattform Social Truth säger speakerrösten att Trump är utvald av Gud. Och Det kan man väl säga att han är. Mm, det kan man nog säga. att Den är. Och det närmsta Gud vi någonsin har kommit någonstans, det är ju den som så att säga har mest inlagrad data för att förstå sig på människors referenskartor. Och det lär ju bli en kvantdator om vi säger så. Det är det närmsta Gud vi har kommit. Mm. Faktiskt. Ja det är ju, videon är så skruvad och fulla av lögner att man blir full i skratt ända tills man tänker på vad som kan vara på väg att hända. Ja och den här Jonna Simma, hon är ju faktiskt jätte verkar jättespeciell alltså. Ja. Väldigt konstigt. Och i Dagens Industri då så 4750 miljarder plus för världens rikaste. Och, och det är ju rätt mycket pengar alltså. Det här är ju ja, mycket speciellt. Så kan det vara så att den här eh, matematiska bevekelsegrunden för det här systemet det gör gällande att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är liksom en aritmetisk lag i det sammanhanget. Ja, det är det ju faktiskt. Ja. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, och den finska ledamoten i Europaparlamentet Petri Sarvama har samlat in 120 namnunderskrift som behövs för att lyfta frågan om att beröva Ungern rösträtten i EU-rådet. Det förslaget ska nu röstas om. Alltså röstas om. Ja. ja. Det är perfekt alltså. Och presidentval hölls i Taiwan där enligt Kina omröstningsresultatet inte var så där jättebra. När det är. det är konstigt alltså. Mm. Och det började ju med också. Mm. Hur många krig klarar Joe Biden att hålla igång på en gång? Då måste han ju ha. Han måste ju ha försvarsministern på plats, eller vad är, han, är han fit for fight nu? Eller? Han måste ju meddela om han är i tjänst eller inte. Eller hur var det? Där? Ja, då var det något där konstigt också. Det är inte så många olika, eller många perspektiv nu som inte ja, skjuter med bäring på samma saker då. Man säger. Ja, Ja, vi får väl se vad det landar i alltså. Och kinesiska priser fortsätter neråt alltså. Det är snarare deflation som spökar i Kina. Mm. Hur kommer det där sen? Vad är det där med deflation och inflation? Deflation, alltså det. Hur, hur går det till då? Då försvinner det ut pengar ur ekonomin. Och då så sjunker priserna per automatik då. Då tvingas liksom handlarna att sälja pris, sänka priset på något Ja. Och det här med inflations... Ja. Det är konstigt, alltså. Det där i liksom realekonomin och finansiell ekonomin. Det, det är samma sak. Så. Ja. Materialekonomin stagnerar på grund av deflation. Det... Ja. Det här är märkligt. Det verkar liksom som att den här terminologin eller prosan, bankprosan, den verkar vara väldigt, väldigt, väldigt dåligt ute nu alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Ja, och, och idén skriver man då, eller Carl Johan von i alla fall, eh, varför kostar inte en lik liter mjölk, 10 kronor. Han förstår inte heller det här med prisbildningsmekanismen. Uh, prisökningarna har stannat av, men priserna sjunker inte. Vad konstigt. Uh. Inflation kan vara svår att begripa, säger Robert Robertson. Ja, det kan man säga. Uh. Och som kräver miljardbelopp av Renault för licenssnyltning. Mm. Brottet licenssnyltning. Och, och de eh, skiljer sig mycket de tycker vad det här ska bli. Men är det ett kinesiskt bolag? Hur, hur kan det bli då? Ja, vi har ju varit inne på det idag också. Det verkar ju gå igen alltihopa. Ja. Det är ju märkligt alltså. Försvarstopparna. Så kan nästa krig se ut. alltså. Ja, det är ju speciellt alltså. Mm. Faktiskt. Ja, det är speciellt som bara fan alltså. Måste man säga. Och det verkar komma små, väldigt små batterier och jag vet inte om det stämmer det där. Alltså. Mm. Ja. Och från Ryssland hårdar hotet att slå mot det svenska elsystemet. Ja, jag vet inte. Och opinionsinstitutet Novus där uh, fuskade ju, uh, blev påkomna med att redovisa felaktiga siffror. Uh. Och med undersökningarna gällande kungahuset så redovisar de också en massa siffror. Så men hur vet vi att de stämmer om de just har torskat för att få hålla på och valsa runt? Sådär. Ska vi lita på dem då? För de säger det. De vi alltid litat på dem, så vi återgår till det nu. Även fast de har tappat med att fuska. Ja, uh. får för oktober. Ivan Putin, politisk officer på röd oktober. Uh. En ubåt som kan gå nära den amerikanska kusten utan att upptäckas. Uh. Tänk om. den Nordkoreanska ubåten. Ja, det blir det läskigt. Mm. Ja, speciellt. Och var väldigt, som sagt, trevligt att vara på den här teatern och vi jag träffade massa människor som följer det vi gör på nätet här och fantastiskt trevligt. Tack för senast och det är roligt att se engagerade människor på det sättet. Alltså, väldigt, väldigt upplyftande. Det måste jag säga. Jag blev jätteglad för det där. Och eh, ja, vad ska vi säga? Den goda banken Jakbanken. är ju i blåsväder som alla vet nu och ja vad ska man säga? Det är ju samma sak alltså bara. Det är ju inget annat. Men den får ju inte gå i konkurs alltså. Rekordförlust för Ja, en annan bank, Fed, 1175 miljarder kronor. Ja, storbankerna slår vinstrekord och amerikanska centralbanken slår också rekord. Mm, rekordstort underskott alltså. Mm. Ja, 1175 miljarder kronor är ju rätt mycket. Mm, Så där alltså. Och Sverige kan ha flest fångar i EU om tio år. Ja, vad ska vi säga? Ja, vad kan det möjligen bero på? Vi kan faktiskt livligt föreställa oss att det kan bli så. Uh. Straffskärpningar och oj, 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 oj. Det kan bli ändå upp till 35 000 personer i fängelse Idag sitter sitter omkring 000 i fängelser. Ja, mm. uh. faktiskt. Lyckas man med konstigt att ta bort Donald Trumps pres presidentimmunitet, ja, då kan vi säga att det blir lite halvtjurigt för Barack Obama och George Bush. Och det blir det tjurigt för ändå på något vis. Då, va? Med Huma Abedin där och, och, henne och hennes morsa, Muslimska brödraskapet. Muslimska brödraskapet är han Khashoggi och det där alltså. och så var det vapenleveranserna i Benghazi, ja. Seal Team 6. Ja. Mm. ja, vet jag inte. Sen blir det Uranium One av alltihopa också. Men det här är ju konstigt alltså, får man ändå säga. Ja. Och ja, jag vet inte. Det där kanske vi inte behöver. Men, men en detalj som jag tycker vi ska ta upp det här, det är det här med samma tal som eller Joe Biden höll ett tal häromdagen då som ja, man var alldeles klar i huvudet. Det var ju alltså. Så alltså. Men ett problem med det talet är att alltså Hillary höll exakt samma tal 15 år sedan. För nu är det jättetydlig optik. Alltså de kör runt med befolkningarna hur mycket som helst och det måste exponeras. Så har det alltid varit. Det är liksom bara så. Ja och en detalj i det där det är att det här sker alltså, på, det här kommer fram då under samma helg. Mm. Som sagt. Amerikanerna håller ögonen på oss helt säkert. Vi håller ögonen på amerikanerna. För att slippa bli sin i helvete avstängda många <laughs> gånger. Ja, men så alltså. Mm. Faktiskt. Mm. Speciellt alltså. Oh. the White House where residents feels like presidents. Det var Donald Trump på Truth Social. Ja, alltså. oh. Jag vet ju inte. Eller nej. nej. Ja, Tor, Torbjörn Nilsson där. Tiden avgör när den rinner ut. Det är liksom en det går ju bara om nu alltså, om och om igen. Och det här säger lagen om kriget kommer, Mårten Schultz, alltså går det igenom då vilka rättsliga påföljder kan man råka ut för om man inte samma direktiv eller givna order eller ordrar. Det är kanske bra att veta, men det är som sagt, ja, som sagt, antalet fängelseplatser kommer ju det kommer behövas fler alltså. Mm. Det, det. Mm. Och, och som sagt, vilka, ja, vilka plikter har vi som medborgare då om den väpnade konflikten kommer? Ja, faktiskt. Mm. Ja, och eh, i Svenska Dagbladet i lördags tror jag det var då, då? kanske. Så ja, säg inte åt mig att dö för mitt land alltså. Och, och ja, konstigt. Så... Och, och det här är väl inte så svårt att, att, att förstå kanske. Nej. En demokrati övervakar inte sina medborgare. En demokrati övervakar inte vissa av sina medborgare på vissa platser, men andra av sina medborgare på andra platser. En demokrati särbehandlar inte delar av sin befolkning. Vad var det, sa vi inte att det var en demokrati? Det var inte någon som sa det idag, tidigare? I några mm. I en demokrati kontrolleras inte åsikter, åsiktsregistrering alltså. Vad var det de gjorde i den här rutten demokratin? Var, var, var inte det åsiktsregistrering på något vis? Flagrant också var det. Ja. Det verkar ju vara illa. Det måste ju bli någon rättslig påföljd för någon i det sammanhanget. Eller? Jag tror det blir det. Alltså. Jag tror att vi har chansen om det blir förvaltningsassistans, alltså. Då måste det ju Ja, så där kan det inte gå till. Nej. Faktiskt alltså. Ja, en demokrati villkorar inte medborgarskap. En demokrati ger alla sina medborgare lika möjlighet att utbilda sig, lika möjlighet att berika sig, lika möjlighet att uttrycka sig. Men är det så nu här med det här basen eller så att säga den implicita innebörden och meningen eller karaktären och naturen av det valutafinansierade. Så det är så att det, det är lika för alla alltså? Jaha. Några, bankernas pengar styr inte den ekonomi som kontrollerar politiken kanske? Ja. Det, det är ju konstigt. En, en demokrati ber inte offentliga anställda att spionera på eller ange dem som anförtrotts i sin vård. En demokrati ser till att public service har tillräckliga resurser så att alla medborgare nås av viktig samhällsinformation. En demokrati värnar om mångfald i medieutbud och kulturlivet, säkerställer ekonomiska resurser för att garantera denna mångfald. En demokrati förhandlar inte om sina medborgares yttrandefrihet med andra länder. En demokrati värnar om civilsamhället och kapar inte resurser till ideella föreningar och sammanslutningar på grund av en för stunden rådande föreställning om vad som är misshagligt. En demokrati säkerställer, stat säkerställer staten att medborgarna har fri tillgång till böcker, fri tillgång till utbildning, fri tillgång till kultur. En demokratisk stat underlättar möjligheterna för ett rikt kulturliv och ser till att det får kontinuitet, innehåll i det här kulturlivet lämnar en demokratisk stat åt medborgarna. I en demokrati har staten inga aspekter på vilka böcker som medborgarna bör läsa eller vilken musik som medborgarna bör lyssna på. En demokrati ska tåla alla åsikter och alla åsiktsyttringar och säkerställa människors möjlighet att yttra dem fritt. Och, och valhemligheten... Spel, vad, hur menar de här? Jag förstår inte. Det är så konstigt. I en demokrati undviker politiker i maktställning att använda laddade begrepp som terrorism och företeelser som är i vägen för en politik man själv önskar genomföra. I en demokrati inför man inte terroristlagar. I en demokrati ger inte staten en främmande makts militär permanent tillgång till platser i landet utan att det uppstår en livlig debatt. I en demokrati börjar inte regeringsföreträdare tala om förestående risk för krig utan att genast bli högröstad motsagda. Det är offentliga sätt att beskriva verkligheten och våra valmöjligheter inför den är inte oväsentlig del av verkligheten och våra valmöjligheter inför den världen påverkas av hur vi pratar om den. Därför tar jag mig friheten än en gång citerar kyrkofadern Augustinus efter Karl Rudbecks sträckare. Onda tider, svåra tider, det är vad folk talar om. Men låt oss leva på ett bra sätt och tiderna kommer att förbli goda. Vi är, vi är tiden som vi är och så är tiden. Ni hoppas på det bästa, vad det ni hoppas på. Alltså. Ja. En demokrati kräver inte att bli älskad, framförallt inte villkorslöst. Det bästa sättet att värna demokratin är med andra ord att vara så demokratisk som möjligt. en demokrati är givetvis inte medborgarskap knutet till beredskapen att dö för sitt land. Inte ens beredskapen att försvara sitt land med vapen i hand. En demokrati är beredd att försvara alla sina medborgares åsikter, inklusive åsikten att det är fel att gripa till våld. I en demokrati ska man inte behöva vara beredd att dö för sitt land för att få bo kvar i det. En demokrati kräver inte att bli älskad, framförallt inte villkorslöst. Jag avskyr tanken att någon anser sig ha rätt att kräva av mig att jag ska vara beredd att dö för mitt land. Jag tror inte ens jag är beredd att dö för min och din rätt att slippa dö för det. Jag vill överhuvudtaget inte företrädas av människor som tar sig rätten att stå och säga vad jag eller någon annan ska vara beredd att dö för. Det är faktiskt friskare, ja, det, ja att betrakta ett pass som en resehandling, än som ett heligt förbund eller ett mystiskt blodsband som plötsligt ska anses viktigare än det egna livet. Det vilar mycket unken från det förflutna över att man ska vara beredd att dö för nationen. Men ändå så låter det som det gör. Är det inte märkligt? Man får ju liksom en känsla av att det, det, är, ja, det har hänt någonting och det håller på att hända någonting. Jag tror inte man kan missa det. faktiskt. Jag tror inte det. Nu. Och med det, kära vänner, så har vi diskat av den här måndagens måndagsmys alltså. Och det är verkligen fantastiskt att få göra det här tillsammans med er och det är jätteroligt att få uppleva den här utvecklingen som nu sker omkring oss i vår omvärld och eh, som sagt, ja, vi hörs senast på onsdag och då är det piglördag så vi önskar er en trevlig måndagkväll. Hej.